Här ser ni 4 knektar. 4 knektar är det. Ja, de ska innehålla en bank. Det här är banken. Och då så gick första knekten in. Så gick första knekten in och sen andra knekten. Tredje. Och fjärde. Och då så kommer polis. Då gick den första knekten ut. Och kolla vakt. Här nere. Där är den. Så. Och då kom polisen. Och då så sa så här polisen. Kom igen alltså. Och då så sa nej, alla knektar kommer ut när vi hamnar i fängelse. Då sprang alla knektar ut. Jag fattade inte heller det där korttrycket först, men efteråt en liten stund så hade jag fattat det totalt. Så hoppas ni fattar. Jag kan ta det en gång till. Jag ska börja. Okej. 4 knektar. Oj, någon syns inte. Så, 4 knektar. De ska in i någon bank. Då ska vi se här. Okej, ta ner lite. Så. Här är ju banken, ser ni. Då gick första knekten in. Kolla läget. Sen sitter andra knekten in. I banken. Sen den tredje. Och den fjärde. Då såg ni att de åkte in här i banken, eller hur? Det är lite noga. Inne här någonstans är de. Okej. Då gick den första knekten ut. Skulle kolla. Och då så kom polisen. Och sa nej, nu måste ni komma ut. Innan annars ni kommer i fängelset. Och då gick alla 3 knektarna ut. Och alla är här. 1, 2, 3, 4. Jag kan ta en gång till så ni ser ifall ni fattar poängen. Fyra knektar. Så. Eller. Så då är det 4 knektar. De ska in och råna en bank. Eller. Då gick första knekten in här. Då gick den in. Sen gick den andra. Tredje. Och fjärde. Okej. Ser ni alla knektare här inne? Jaha. Tryck ihop. Och så säger man bara. Och då siktar första knekten ut och det kravlar sig igenom allt det här. Till lite. Där. Så och första knekten ut. Där ser ni. Och håll vakt så att inte någon
poliser och så skulle komma. Men då kom kungen. Så polisen. Och sa, nej, nu måste ni komma ut. Ja, och då ropade han, alla knäckta nu, ni måste komma ut. Och då kom alla, knäcktar ut ur banken. Jag kan bevisa det. Här har vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Japp. Jag hoppas ni förstår och så får ni klura ut det. Så kommer med fler trolleri-tricks. Hälsningar från mig. Hejdå!